Men hej Fredrik, det här är Martina Sommer från digitaliseringsenheten i Malmö. Hej, hej. Kan du berätta lite om dig själv? Vem är du? Ja, jag heter då Fredrik Hermansson och jobbar som projektledare, implementering på Studi, som då är ett digitalt läromedel som finns i Malmö stad. Ja, och idag har jag ju lite frågor till dig gällande ert flerspråkiga och digitala undervisningsmaterial. Ja, det är kul. Är du redo för mina frågor? Jajamensan, kör. Ja, nej, men jag tänkte så här, hur kan vi göra på bästa sätt så att våra elever kan hitta till ert material på Studi? Ja, det är en väldigt bra fråga. Vad jag rekommenderar är att man gör helt enkelt skapar en bra struktur inne i Google. Det här gäller ju inte bara studier utan även för alla läromedel, att man samlar allt utbildningsmaterial på en plats så att eleverna hittar lätt till det. Alltså leder dem in i Google och sen tar de vidare ut till då bland annat våran lärplattform. Så jag tänker visa nu hur man på bästa sätt gör detta med studiets material då. Och det första jag vill visa, det är helt enkelt om man vill dela ut en film som på allra enklaste sätt, då gör man helt enkelt så att man bara kopierar URL-adressen längst upp. Det brukar vara app.studio.se och snedstreck och namnet på filmen. Copy-pastar den och klipper in i Studi. Ännu fiffigare tycker vi att det är när man delar ut uppgiften inne i Studi. Då får man den stora fördelen av att man kan följa elevernas progression. Det vill säga, man ser om de tittar på filmen och framför allt så ser man hur det går på quizzen. Så då ska jag visa hur det går till. Först så går man då till fliken uppgifter under lärardelen. Och trycker längst upp till vänster på dela ut uppgift. Där skriver man in vilken film det är man ska dela ut. I det här fallet väljer jag Atomer kan sitta ihop. Där kan man välja om man ska dela ut en video eller en quiz. Eller en video och en quiz, beroende på var i lektionsupplägget man är. Sen kan man välja då en hel klass och dela ut den till. Man kan även välja en grupp om man har gjort det, delat upp klassen i olika grupper. Man kan även dela ut den till enskilda elever. Eller göra en kombination av detta. Man kan ändra rubriken till om man vill förtydliga ifrån våran rubrik. Sen kan man ställa in en tid när det här blir synbart för eleven på deras startsida på Studi. Och även då när ni vill att uppgiften ska vara inlämnad. Och även ställa in tiden. Sen kan man även ge en liten skriftlig instruktion till eleverna. Till exempel läs även i boken. Och trycka spara. Då öppnar sig upp vårt statistikverktyg där i det här fallet är det helt tomt. Jag ska strax visa hur det ser ut när en klass har gjort uppgiften. Men det första jag vill visa är hur delar man då den här lektionen? Snarare än att dela själva filmen så är det lektionen man delar ut här nu. Och då finns det mitt på toppen här en liten ruta som heter klicka här för att kopiera lektionslänken. Jag trycker på den så hamnar det i mitt utklipp. Och jag kan gå till min Google Classroom. Och det kan man göra på flera sätt. Antingen så söker jag upp Google Classroom i webbläsaren. Själv har jag ett litet instegsprogram som är kopplat direkt till Studi. Eller till mitt Google Classroom. För att göra det lite snabbare. Och här kan jag då välja vilken klass jag ska dela ut det till. Vilken åtgärd. Skapa en uppgift. Och så klistra in min länk. Atomer kallar jag det här. Och tilldela den till min klass. Alternativet är ju naturligtvis då att gå direkt till mitt Google Classroom. Gå till min klass. Och skapa någon typ av uppgift. På det viset. Och skapa ett inlägg. Så på så sätt så är det det allra lättaste, tycker jag, att dela ut en uppgift till eleverna. Men du, Martina, jag tänkte jag också skulle visa då när vi ändå är här hur man hanterar en utlämnad uppgift. Och då har jag ett exempel på detta, hur det ser ut då när en klass
har fått tilldelat det och du som lärare då kan följa elevernas progression. Och speciellt aktuellt nu kanske i när det är mycket nätbaserad undervisning. Då ser man här på toppen att vi har en klassammanfattning för vem har sett filmen, hur många procent har sett filmen, hur många har gjort quizen. Och sett film betyder att man måste ha sett minst 80% av filmen och gjort quizen, då måste man ha gjort alla tre nivåer för att det ska registreras här. Sen kan man ju då gå in på individnivå och titta. Och jag kan titta här på Bengt till exempel. Han har inte sett filmen men ändå lyckats väldigt bra på quizen här. Medan Ester här nere har sett filmen och också lyckats väldigt bra. Men Joke här har haft lite mer problem. Och då tittar jag på den röda här. Vad är det som är hon har problem på tvåan? Och trycker jag på den så får jag upp frågan. Och jag får upp det rätta svaret. Och på så sätt kan jag följa alla elevernas progression. Och veta var jag ska följa upp med var och enskild elev. Jag får även en sammanfattning längst ner. På klassens prestation. Och programmet kommer alltså göra en varning för de frågorna som klassen hade problem med. Och på samma sätt kan man trycka och få fram frågan och se vad det är som är problemet. Och varför det här eventuellt var ett problem och vad man behöver följa upp. Och längst ner så får man sammanfattning av de svåra frågorna. Så att man på bästa sätt ska kunna följa upp med sina elever. Mm. Ungefär så tänker vi. Mm, men det var bra. Jättebra att höra. Du nämnde det här med nätbaserad undervisning och de tiderna vi befinner oss just nu. Jag undrar ju lite hur våra elever i Malmö kan använda sig av ert digitala flerspråkiga material i de här tiderna. Har du möjlighet att berätta lite om det? Absolut. Då är det ju så här att att ställa om då ifrån har varit i klassrum med sina elever i alla tider till att göra det här nätbaserade är ju ganska problematiskt och ställer ju saker på sin spets och har otroligt mycket utmaningar. Men det är några grejer jag tänker på som Studi kan hjälpa till för att skapa framförallt strukturerna i det. Dels så pratar vi om de här strukturerna i Google tillsammans med Studi och andra läromedel och andra länkar för den delen. Att man är noggrann med det. Så naturligtvis måste man också koll på sina inloggningar. I just Malmö så är kontorna skapade i stort och man loggar in via Google-knappen. Så att det med sitt skolkonto då. Så att det bör vara ganska så enkelt för de flesta. Vi vet att det inte är det för alla. Men då får man ju hjälp av oss att fixa det. Men då har jag några punkter här som jag tänker att jag skulle vilja säga. Det ena är ju då att just det att den är multimodal tror vi är bra när man sitter ensam. Man får ju instruktioner av lärarna, man kanske är i kontakt via Meet. Men just det här att man kan både lyssna och titta och så det passar väldigt många olika inlärningsstilar. Det tror vi är bra. Det är väldigt individanpassat. Man kan höja och sänka hastigheten på filmen ut efter sina egna förutsättningar. Sen är det naturligtvis att man också kan ställa in språk, olika språk och kombinera det på olika sätt. Jag kan lyssna på mitt modersmål och läsa på svenska, byta det tvärtom. Så det tror vi också är väldigt fördelaktigt när man lämnas lite mer till sig själv och göra inlärningen. Vi är ganska noga med att det ska vara enkelt och bra. Det ska inte vara så mycket knappar, det ska vara lätt att hitta runt och det ska inte vara så svårt för eleverna liksom att gå vilse i plattformen. Så att det är egentligen hitta en film eller få den av lärare, starta filmen, sköta språkinställningarna egentligen. Och sen trycka på en quiz. Så det är ganska få knappar att hålla reda på. Men eleverna måste ju få en genomgång kanske första gången. Hur startar man filmen? Hur byter man språk? Hur ställer man in hastigheten och hur svarar man på quizen? Programmet gör ju också att den ger förslag på, om man sett en film om atomer som vi hade som exempel här förut, så kommer programmet säga, titta vidare här så om du vill fortsätta lära, så det är programmet uppmuntra till vidare lärande inom ramen för samma ämne. Vi tror och vet från många intervjuer med elever att det är motiverande att titta på de här filmerna. Det funkar ju naturligtvis väldigt olika för olika elever. Men vi har en storytelling i våra filmer som gör att eleverna känner igen sig väldigt noggrant.
karaktärer som har, när det är miljöfilmer så har vi alltid Seamus som är där, för att det är han är vår miljökämpe nummer ett. Så att eleverna identifierar sig och ser olika strukturer i våra filmer. Och sen har vi vårt poängsystem också som är självmotiverande för, inte långt ifrån alla elever, men för många elever. Man vill alltså samla poängen som man får när man tittar på en film och gör en quiz. Och sen så är det väldigt, vi vet att det är ett väldigt bra ställe att hitta, om man får en uppgift, hitta fakta i, en annan, i ett annat ämnesområde, men inte blir riktad till Studi, då är det ett väldigt bra ställe att vända sig till Studi. Om man pratar om källkritik, och då går man till Studi och läser på om källkritik helt enkelt. Så det, på dem, där är några punkter jag tror att vårat program kan stödja, våra läsplattform kan stödja mer när man sitter ensam helt enkelt. Och det svar på din fråga, Martina. Ja, men det tycker jag. Ja. Sen har jag då en fråga som handlar om samma sak ungefär. Men jag tänker när våra lärare då står inför en situation med nätbaserad undervisning. Skulle du kunna förklara hur de kan använda sig av ert material i sin undervisning? Ja, absolut. Men det jag tänker då, det har vi redan gått igenom egentligen. Det kanske absolut viktigaste, det är ju att hitta en struktur för eleverna, så det blir lätt för dem. Hjälp dem. Säg, istället för att säga att man tittar på den här filmen och så, skapa en länk in i Google Classroom. Få en rutin in i Google Classroom som leder dem vidare in. Och sen naturligtvis att man har visat hur man loggar in så att man hittar in och att det funkar. För att kan man inte logga in och det skrånglar så är det ju problem. Och så vill jag bara slänga in då som gammal IKT-pedagog. Se alltid till att datorerna uppdaterade. Det är väldigt bra också. Så. Men alltså, när man jobbar som lärare då, så är det, har jag också funderat lite här på vissa saker som man kan tänka på i förhållande till vårat läromedel. Men jag tror kanske man kan använda det på andra ställen också. Men jag är ju naturligtvis relaterad till våran plattform. Jag tänker så här, Martina, att man kan tänka sig hur man delar upp en lektion. Så jag försökte tänka, hur gör man i uppstartsfasen? Hur gör man liksom i arbetsfasen? Hur avslutar man? Och sen vill jag prata lite grann om speciella anpassningar också som man kan tänka på när det gäller Studi. Men när det gäller uppstartsfasen då, så är ju det första jag tänker på är det som vi kallar flippat klassrum. Som är en gammalt begrepp nu, men som i korthet betyder att innan man ens börjar ett ämnesområde, och för att man ska få en förförståelse av ämnet, så skickar man iväg en film helt enkelt. Låter eleverna titta på den. Kanske inte ens låter dem göra quizen, utan bara titta på filmen. Så när de kommer till lektionen så har de ett hum om vad det är man ska prata om. Det är väldigt effektivt och används väldigt mycket. Sen kan man ha en gemensam inledning av lektionen. Man kan välja att alla tittar var för sig på filmen. Men man kan också som lärare dela skärm och titta på filmen tillsammans med eleverna. Och sen så kan man som lärare styra quizen, att man gör det, alltså lärarens, man har en gruppdiskussion tillsammans med läraren som visar sin skärm med quizen och så går man igenom hela klassen. Och sen är det då att man kan ha det som repetition då från, om man har haft en lektion innan så här, vad var det vi pratade om förra veckan? Och då behöver man inte ens ha hela filmen, man kanske har en sektion av filmen som man tittar på. Och det kanske man vet vilken sektion det är för att man har delat ut uppgiften och sett vad problemet är. Och då vet jag från 1 minut och 2 sekunder till i den biten vi kanske behöver repetera. Så det är ett sätt att tänka när man startar upp gänget på distans. Sen har vi det som jag kallar genomgång eller så när man är inne i arbetet då. Och vi har pratat då att man har som en gemensam genomgång naturligtvis då. Men sen kan man också göra det som jag fick lära mig ganska nyss, som jag undrar varför jag inte kunde förut, som kallas EPA-modellen. Det vill säga att man jobbar med materialet, med filmen i enskilt. Man får någon uppgift som man ska göra. Man jobbar i par. Jag ser ju här på min egen tös här hur hon jobbar med sina, hon har ju telefonerna med sina, så hon grupparbetar ju ändå. Det kanske man får styra upp som lärare. Det är lite trixigt att göra det. Men att man i par pratar i det eller i större grupper eller så. Hur man delar in i ett klassrum till exempel där man skriver ett gemensamt dokument då, utefter en viss uppgift.
Man kan också tänka sig att man tittar på våra filmer och har uppgiften att man ska sammanfatta och framförallt plocka ut vad var det viktiga i filmen. Och det vet ju alla som någon som gång varit en lärare att det är typ svinsvårt. Och det kan man naturligtvis göra med alla material, men det är väldigt effektivt tycker jag när jag har sett det här. Vad är kärnan i innehållet i den här filmen? Det ger väldigt bra diskussioner tycker jag. Sen har vi då textmaterial som ligger under filmerna. Alla undertexter ligger hos oss under. Och på många filmer också finns en sammanfattande text. Och de här kan man använda på lite olika sätt då. Till exempel, tyvärr ligger de bara på svenska. Vi hoppas ju kunna översätta dem på sikt så. Men man kan göra en liten trick så att man klipper ut undertexterna eller och klistrar in ett Google-dokument. Och sen använder verktyg, det vill säga översätter dem. Och ser om man kan ta ut sjok av det i alla fall och få det på översättning till de eleverna som behöver detta. Så det kräver ju lite mer planering från läraren, men det är en möjlighet att göra detta också. Så det är några förslag hur man kan jobba med materialet. Så. Sen har vi då det som är stöd och anpassningar som är lite specialare så det är, som jag tycker är fiffigt. Som... Ja, egentligen så passar det alla elever skulle jag vilja hävda, men speciellt de eleverna som kanske har lite, som är lite svagare då. Och då är det naturligtvis att ett, det här att det är individanpassat och du kan se filmen flera gånger. Du kan göra det i din egen takt, du kan göra det när du vill och så, du kan titta i mobilen och du kan liksom repetera själv så att du kan repetera väldigt enkelt då. Sen då när man ser filmen och gör quizen då, då är det ju så att när man gör quizen så får man en direkt feedback. Om jag svarar fel. Om jag svarar rätt så får jag, ja det var rätt och så går man vidare. Om jag svarar fel så får man det rätta svaret. Och här vet vi ju då att de här Sara och Ali och Johan som är snabba på knappen liksom. De glömmer av att läsa det rätta svaret. Så här är ett tips för lärare att man sakta ner lite grann och verkligen påpekar. Glöm inte nu att titta vad som är det rätta svaret också. Så att man får med sig det och så lär man sig, då lär man sig lite också. Sen roterar ju alla quizen, så om man gör fel på ett quiz så måste börja om. Så kommer inte exakt frågorna i samma ordning så att, för att utmana lite grann. Alltså. Så där får man ju snabb feedback tillbaka på om man kan eller inte. Sen ett annat bra trick som jag fick lära mig ganska nyss som jag önskar att jag hade kunnat sedan länge tillbaka. Det är helt enkelt att de eleverna som kanske behöver allra mest hjälp och behöver bygga självförtroende, så kan man ta dem och kan de få filmen först. Och sen så kan man som lärare gå igenom den före man tittar på den tillsammans med alla andra. För vad det är då som händer då, det är att de eleverna oftast kan komma in i och vara med i diskussioner, man har förklarat begrepp. Så istället för att egentligen göra det efteråt och gå igenom vad var det du förstod eller ska jag ta, då gör man den specialanpassningen före. Och jag har sett det själv med det självförtroendet som de här barnen kan få när de kan vara med på liknande villkor som sina kamrater som kanske snappar upp. Så det tycker jag är en otroligt häftig och bra tanke, så önskar jag att jag hade gjort det många gånger innan i mitt yrkesliv. Så... För vi tror ju att det här i studier kan vara med och utjämna och vara ett läromedel som gör bland annat bygga självförtroende i studier och vara inkluderande för alla. Sen har vi då naturligtvis det multimodala då, att det är flera sinnen som aktiveras. Med dyslexi till exempel är ju ett typexempel. Så då underlättar det att höra och naturligtvis att det är språkförstärkande då. Man kombinerar språkinlärning med fakta som all forskning visar att kan du kombinera de två så har du mycket större möjligheter att lära dig båda två. De förstärker varandra. Och slutligen då så har jag också då att filmerna är alltid korta. De är aldrig över 6 minuter och det är för koncentrationssvårigheter. Det gäller alla. Har man en grupp med elever finns mätningar som går i nian och visar en film som är 20 minuter så är halva borta efter 20 minuter i koncentration och uppmärksamhet. Så vi gör dem väldigt korta. Sen tycker jag att man kan dela in filmerna i ännu kortare kok. Man visar bara en tredjedel om man är precis på gränsen vad klassen klarar av kanske eller så.
Ja, differentierad undervisning i olika nivåer naturligtvis, att man ger olika filmer till olika elever. En del är snabba och de kanske behöver 3 filmer och då kan man använda gruppfunktionen. Man kan också göra att man delar ut om man har grupparbete. Ni ska jobba med kristendomen, ni ska jobba med buddhismen och ni ska jobba med islam. Så kan man fördela ut efter det, så man behöver inte se alla filmer till exempel. Och sen är det ju det här förutsägbarheten också då, att man vet vad det är som kommer, man vet vad det är som är. En del är lite trötta på våran trudlutt, men många elever bara, ja nu vet jag exakt vad det är jag ska göra. Nu är det en studiefilm på gång, den är ungefär så lång, jag ska göra ett quiz. Och det stöttar många, många elever då. Jag hade visst ett par punkter till. Nej, så jag har skrivit upp missade lektioner, det är självklart. Om man ligger efter så kanske man kan ta igen på ett relativt enkelt sätt. Och sen har jag också skrivit avskärmning. Det kan vara så att man behöver skärmas av hemma, men man behöver kanske ett par hörlurar då på så sätt, så man kan krypa iväg liksom, eller sätta sig iväg någonstans och komma in och så, och kunna koncentrera sig till skillnad då kanske. Det betyder inte att jag inte gillar böcker, jag älskar böcker. Men till skillnad mot när man sätter sig och inte hittar ro. Säg att man har 2-3 syskon hemma och en katt och vad det nu kan vara, och det är stökigt runt, då kan det här vara ett bra sätt att skärma av sig i sina studier. Mm. Där är du, Martina. Nu känns det som... Ja, nu har vi pratat om jättemycket. Jag tänker vi har pratat om allt från hur man loggar in till hur man kan jobba med strukturer i Google Classroom. Och vi har pratat om hur vi kan jobba språkutvecklande med Studi, och multimodalt lärande har vi ju satt upp. Sen nämner ju det här med differentierad undervisning och hur vi kan använda Studi i Classroom med detta. Ja. Så att jag tänker, nu har vi ju naturligtvis speciella tider och att vi behöver tänka på allt det här i nätbaserad undervisning. Men det du nämner, det är ju egentligen sånt som vi behöver jobba med dagligen i, ja, i det fysiska klassrummet. Så att, men det, ja, är mycket, absolut, att tänka på. Ja, men det blir ju väldigt, står ju på sin spets här nu när vi är i de här tiderna som vi är. Och här är ju vi ett lärande allihopa, och det går ju fort lärandet. Så om man jämför med hur det var för ett år sedan ungefär och den utveckling som varit såklart. Men det är ju några specifika saker som måste på plats här. Och just det här som vi funderar mycket på nu, det är just den här motiveringen. Hur gör man verkligen det som man blir tillsagd att göra och sådär. Och vi har vissa funktioner som stöds i det. Vi hoppas kunna utveckla dem ännu bättre för detta så. Men så att det är en utmaning såklart. Men struktur tror jag. Mm. Och det här med att kunna följa sina elevers progression. Ja, det tror jag är jätteviktigt. Och ska man börja någonstans i hela det här med studier, så tror jag att det är det man ska göra. Dela ut en uppgift på in i programmet. Följa strukturen, följa upp var eleverna fastnar. Det tror jag är den absolut viktigaste funktionen i nuläget. Mm. Och det allra viktigaste är ju att vi har tillgång till ett digitalt och flerspråkigt undervisningsmaterial som vi kan använda oss av. Ja. Ja, nej, men tack så mycket Fredrik. Jätteintressant att lyssna. Ja, men det är så kul att få komma och hälsa på i Malmö. Det tycker vi alltid är roligt. Mm. Så. Som sagt, vi har ju redan bestämt, Martina, någon gång att vi ska ses live också. Precis, vi ser fram emot det när det går. Men just nu får vi lösa det på annat sätt. Men tack så mycket för detta. Ja, det var grymt. Ha det bra. Ja, det var det. Hej då. Ha det så bra. Hej då.